Hej och välkomna till Handelskammarens 15 snabba. Tanken med 15 snabba är att ni under en 15 minuter ska få en komprimerad kunskap och insikt kring ett ämne som har beröringspunkt med digitalisering. Vi kör fram till 8.30. Efter 8.30 har ni möjlighet att få svar på frågor som ni dessutom har möjlighet att ställa under resans gång här i chatten intill. Nu till dagens ämne, varumärkesutveckling. Jag tycker att det är ganska enkelt att nå ut idag. Och dessutom har man mycket stöd av ChatGPT och andra AI-relaterade produkter som kan bygga ett skal och bygga en, liksom en pimpat varumärke ut på marknaden. Men att nå fram är betydligt mer komplicerat. Man behöver bygga sitt varumärke från grunden för att riktigt nå fram och skapa en genuinitet gentemot sina kunder. Och för att få tips och lite inspel kring hur man bygger sitt varumärke så har jag bjudit hit Thomas von Krusenstjerna. Thomas, han har över 20 år i branschen med att bygga varumärke och kommunikation. Han startade en varumärkesbyrå som heter Paradigm för ett antal år sedan. Fått massa branschutmärkelser, bland annat årets byrå. Och jag tror att det var 7 år i rad så kom han på topp 3 med sin byrå Paradigm. Idag kör Thomas egen låda med varumärkesbyggande och kommunikation. Varmt välkommen Thomas. Kul att ha det här. Tack så hemskt mycket Joakim. Kul att vara här tycker jag. Känns härligt. Och det goda är liksom i början på veckan här så skulle du och jag finjustera den här sändningen. Och det är inte helt enkelt att få en tidslott med dig. Du är fulltjåkad om jag har fattat hela rätt. Är det så att branschen har börjat fatta att man behöver bygga sitt varumärke från grunden? Eller varför är du så tjåkad? Absolut så är det. Jag är lyckligt lottad i den bemärkelsen att jag har väldigt mycket att göra. Jag tror också att frågan som så har hamnat på radarn nu för många företag. Du nämnde digitaliseringen och beröringspunkterna. Jag tror faktiskt att digitaliseringen i mångt och mycket driver de här frågorna. Därför att det är centralt fortfarande att hitta de kitt som skapar mellanmänskliga relationer och bygger mellanmänskliga relationer. Och varumärket har ju precis den förmågan. Det är ett verktyg som gör detta. Så jag tror fler och fler får upp betydelsen för detta som varumärket som verktyg. Men också varumärket som affärskatalysator faktiskt i den digitala miljön. Sicken bra inledning du hade på din genomgång nu. Så varsågod och kör på nu Thomas så får vi höra. Ja, tack så mycket. Ja, jag ska försöka mig på att förklara lite kring arkitekturen bakom ett starkt varumärke idag tänkte jag. Ofta pratar man ju kring kanske vad varumärken är och det tänker inte jag lägga så mycket vikt vid idag utan kanske snarare kring hur ser arbetet bakom en process ut här. Och hur ska man jobba strategiskt med att utveckla sitt varumärke? Joakim nämnde här varumärke och kommunikation. Idag så är det väl så här att jag skulle säga att jag ägnar egentligen all min tid åt varumärke och affärsutveckling. Därför att någonstans så är det så här också att om vi tittar på ett varumärke ur ett kommersiellt perspektiv, vilket är den dimension som jag tänker att vi ska fokusera på idag. Så är det att grunden för varumärket eller varumärkets roll egentligen, varför varumärken överhuvudtaget existerar, så är det för att stötta en affärsmodell. Och i grunden så kan man också säga så lite tillspetsat att det finns grundläggande 2 stycken affärs- eller prisstrategier då. Den ena är att ta prisledarskap på marknaden. Och ett exempel på det då som är uppenbart som alla kan förstå är ju IKEA till exempel. Det handlar om att skapa och bygga en uppfattning runt varumärket och dess erbjudande som ger kunder och medarbetare ett värde för pengarna. Det ska vara ett värde för pengarna. En bättre vardag för de många människorna säger ju IKEA och det är en tydlig indikation på att man vill nå många människor och skapa en bättre värde för dem, för de många människorna. I andra ändan då så finns det en annan approach och det handlar ju om de gånger man vill få ut ett prispremium. Det vill säga man vill få extra betalt för sitt erbjudande. Och i det här fallet skulle vi då kunna lyfta Svenssons i Lammhult som en motpol till IKEA då. Det vill säga här vill vi få ut extra mycket pengar för våra produkter istället. Jag tänkte att vi idag ska fokusera lite grann på hur man får ut ett prispremium och hur man bygger modellen bakom ett varumärke. Och som exempel så har jag då valt att lyfta varumärket Ritz-Carlton som ju är ett av Marriott Bonvoys olika varumärken. Och varför gör jag det då?
Jo, därför att de har lyckats med flera av de sakerna som är helt centrala när man bygger ett strategiskt varumärke. Och de har också lyckats att nå sina målgrupper med någonting som kan tyckas enkelt. Det vi ser framför oss här, det är ju ledstjärnan inom Ritz-Carlton. We are ladies and gentlemen serving ladies and gentlemen. Och i all sin enkelhet så kan man tycka att men det är väl inte så märkvärdigt, de formuleringarna. Men det är faktiskt precis det är. Därför att något av de viktigaste funktionerna som man ska göra, eller som varumärket har, det är ju att det ska vara enkelt att förstå. Och när vi ser deras ledstjärna så kan vi väldigt enkelt på ett mänskligt plan både associera till vad det innebär att vara en ladies and gentlemen och också då att serve ladies and gentlemen. Vad som händer då och som är en av de andra viktiga faktorerna med varumärket är att det väcker starka känslor. Både hos de människorna som väljer att ta del av det här varumärkets erbjudande men också de då som representerar det. Och de här starka, tydliga känslorna, de hjälper ju oss att göra ett val. Och det valet kan ju både vara att det här är någonting som känns relevant för mig. Det här är någonting som appellerar till mig. Den här varumärket delar min världsbild, brukar jag säga. Men det kan också vara i andra änden att säga att nej, det här är för snobbigt för mig. Det här skulle jag aldrig välja. Jag väljer någonting annat. Men ett varumärke ska vara tydligt så att man kan göra ett val antingen eller. Och här är ju Ritz-Carlton ett exempel som är extremt tydligt. Och där det är väldigt, väldigt lätt att både förstå och utifrån det då välja. Både om man vill vara kund i deras värld eller om man vill arbeta och vara en del av deras interna universum. Om vi fortsätter titta då, hur bygger man en sån här upplevelse? Ett premiumvarumärke brukar man prata om. Ja, det första som händer är naturligtvis att man vill skapa en premiumupplevelse, att alla delar runt varumärket hänger ihop. Men vad innebär det då? Jo, det innebär ju att man måste definiera de olika värden som gör att man kan stötta den här pris- och affärsmodellen. Som ju handlar om att man vill kunna få ut mer betalt. Man vill skapa en exklusivitet för de målgrupper som man vänder sig till. Och då måste man ju naturligtvis omsätta det i ett premiumerbjudande. Och hur bygger man det då? Jo, naturligtvis handlar det om att tillgodose funktionella delar. Men också handlar det väldigt mycket om att utveckla olika typer av unika värden. Men hur styr man då mot unika värden? Jo, det gör man genom att man har tydliga värderingar. Och de kan vi då se hos Ritz-Carlton i det här med. Serving ladies and gentlemen är en väldigt, väldigt tydlig värdering som de har. Som då i sin tur appellerar kunder med samma värderingar. Och det är ju här varumärket då fyller kanske sin största och viktigaste roll. För att om vi har en tydlig värde och värdering. Alltså jag brukar egentligen säga att vad är då en varumärkesplattform till exempel? En varumärkesplattform, det är en värde- och värderingsplattform. Som talar om då hur våran världsbild ser ut och vilka unika värden vi tillför. Och det gör ju då att de målgrupper som finns där ute då, de kan i sin tur koppla an till oss såväl utifrån praktiska och sociala behov men kanske också framförallt på ett värderingsplan. Och det är här då varumärket har en unik möjlighet som verktyg brukar jag säga till företagsledningar att skapa den gemensamma världsbilden och binda ihop erbjudandet och målgrupperna. Och när det händer, ja då kommer vi till en av de heliga delarna, den heliga graalen för varumärken. Nämligen att varumärken har förmågan att avgöra kundens val. Varumärket styr våra val genom att vi delar världsbild med såväl det företag som vi gör affärer med som att vi någonstans då värderar deras erbjudande på ett sådant sätt så att det värde vi tillför till de kunderna också motiverar dem att betala ett premiumpris. Och på så sätt så har vi slutit en loop egentligen från premiumupplevelse till att då kunna stötta våran premiumprismodell och leverera det värde som krävs. Men det räcker inte.
Varumärket avgör ju också medarbetarnas val. Och det avgör ju både om man vill vara en del av i det här fallet då Rick Carltons värld och världsbild. Man vill vara en av dem som serve, ladies and gentlemen. Men vi behöver ju också premiumtalang, människor som stannar kvar i det. Och som också då delar våran världsbild, alltså tänker på samma sätt som vi. Det är helt avgörande för att vi ska kunna leverera den här premiumupplevelsen. Och här är det ju ibland i vissa organisationer man ser att det haltar en del. Att inte de här looparna då knyter ihop. Att man tänker kanske för mycket kopplat till kommunikation och paketering. Men som ni ser, ska man få ihop den här bilden så krävs ju det att varumärket genomsyrar hela bolaget och alla dess olika delar. Gör man det här då rätt så kan man då nå sin premiumposition på marknaden. Men det stoppar inte där. Därför att ska vi få detta att leverera så måste vi koppla på ledning på det här. Och återigen, som sagt, det är en käpphäst det här. Varumärkesfrågan är inte en marknads- och kommunikationsfråga. Det är en affärsutvecklingsfråga. Och här brukar jag använda begreppet värdedriven affärsutveckling. Helt enkelt eftersom affärsutveckling och varumärkesutveckling är två sidor av samma mynt, där varumärkets roll handlar om att få med människorna på tåget genom att etablera den här gemensamma världsbilden. För att kunna göra det så krävs det då en väldigt tydlig ledstjärna. Och tillbaka till det jag sa i början kring Rick Carlton. De har en väldigt, väldigt tydlig ledstjärna som är lätt att förstå. Det är enkelt att förstå dem. Därmed blir det också enkelt att svara mot de drivkrafter och sociala behov och mål, värderingar som målgrupperna har. Såväl då kunder som potentiella medarbetare. Och det blir också tydligt för oss hur vi ska bygga vårt värdeerbjudande kring detta. För att få till det ekosystem som det här ju faktiskt är när man tittar på det. Både organisatoriskt och processmässigt. Därför detta handlar om ledning och styrning i grunden och botten av hela organisationen. Och det handlar om att ha en tydligt system och process för att lösa detta. Skulle vi då för skojs skull leka en sekund med IKEA tillbaka, vad händer då om vi istället har ett varumärke som ska stötta en prismodell som handlar om att generera en upplevelse där värde för pengarna är centralt? Ja, då kan vi konstatera att egentligen så är det samma process. Det enda som händer är att den vänstra loopen här, hur vi bygger upp erbjudandet, den kommer att cirkla runt värde för pengarna. Dock, och det är mycket värt att notera, så handlar det fortfarande om att den andra loopen som handlar om hur vi levererar det organisatoriskt måste vara centrerad kring premiumtalang på samma sätt. För det är ju inte enklare att leverera i ett segment där det kanske är hög prispress, stora volymer och mycket annat. Utan det är en väldigt komplicerad process som kräver premiumtalang. Och lyckas man med det här, vilket då jag tycker att Rick Carlton är ett intressant exempel på, då kan man ta kunderna på resan som jag brukar kalla från sympatisera till att identifiera. Vi kan ju gilla någonting, men det är när vi identifierar oss med den här världsbilden som de representerar, det är då vi kommer välja deras varumärke och det är då patiensen går ut. När man gör det här arbetet i sin organisation så har jag ganska många år utgått ifrån den här modellen som i sin enklaste form ser ut så här. Jag kallar den för värdekompassen. Och det är då ett sätt att kunna strukturerat plocka fram de unika värden som finns i organisationen. Och sen identifiera vad i kultur och identitet som vi behöver bygga för att skapa den här världsbilden. Och docka an med de värderingar och drivkrafter som finns hos våra målgrupper. Och sen omsätta det i de unika erbjudanden och värden och den kontext som vi behöver. För att sist men inte minst gå in i den delen som handlar om paketering, kommunikation och så vidare. Som naturligtvis har sin plats i det här. Men jag brukar säga att det viktiga är att förstå att paketering och den delen, det är där patiensen går ut. Det är inte där berättelsen börjar. Och det är också det som förklarar varför inte varumärkesfrågorna ska ses som en marknads- och kommunikationsfråga. Utan vi behöver ha de andra delarna på plats först. Sen kan vi paketera vårt varumärke. Och det är också då vi kan kalibrera in alla de här dimensionerna.
det finns ju gott om branscher där man kanske tycker att nej, men vi är ett skruv- och mutterföretag. Vårt erbjudande ser ut precis som alla andra. Men då kan man ju till exempel bygga sitt varumärke kring en unik kalibrering av de här dimensionerna. Och kanske inte minst runt kultur och bemötande av människor. Eller vad man nu annat kan hitta. Om vi ska summera upp det här lite snabbt. Ta med sig så tänkte jag att ni ska ge er 5 stycken takeaways från idag. Och det första, som sagt, i kommersiella sammanhang så är varumärkets roll att stötta vald affärsmodell. Varumärket representerar företagets och organisationens världsbild. Den här värde- och värderingsplattformen som varumärket utgör, den blir så tydlig för oss människor att vi kan dela världsbild, vilket underlättar ledning och styrning ur ett företagsperspektiv. Det underlättar också den organisationen, rekrytering och alla de delarna. Men det handlar också om akquisition av kunder, det vill säga hur vi drar till oss kunder. Varumärket, de svarar ju mot de här drivkrafterna. Om vi kalibrerar in detta rätt så kommer vi då styra val. Vi kommer få människor att förstå varför de ska välja oss. Och det gäller ju som sagt såväl medarbetare som partners och andra målgrupper också. Utifrån detta så är det viktigt att förstå att strategiskt varumärkesarbete måste involvera hela organisationen. Återigen, jag säger det en gång till, det är inte en marknads- och kommunikationsfråga. Det här är en fråga där hela ledningen måste vara involverad. Jag personligen går till exempel inte in i arbeten idag utan att en vd och helst hela ledningsgruppen är involverad i arbetet. Och med det så vill jag tacka för att ni lyssnade och tog er tid, och hoppas att ni fick med någon liten matnyttighet utifrån den här knappa stunden idag. Väldigt trevligt att komma hit och prata med er. Tack så mycket, Thomas, för en föredömligt inspirerande och kort dragning kring ett så stort och brett ämne. Jag är mycket imponerad. Jag tror att de andra som var med i sändningen eller är med i sändningen är imponerade. Du, nu ska vi gå vidare med frågor som eventuellt har dykt upp här i chatten. Men innan vi går vidare med frågorna så tänkte jag på att om 14 dagar, den 27 november, så kommer vi att hantera Cyber Security ihop med Ridego Cyber Security AB och Per-Olof Humla som är vd där. Han kommer bland annat prata lite grann, tror jag, om varumärket och kopplat till datasäkerhet. Så att missa inte det. Kommer upp här i chatten vid sidan om, så anmäl er redan idag. Så tack så mycket för det. Då går vi vidare med frågor här för er som är intresserade och har ställt några sådana. Ska vi se om det dyker upp några frågor. Under tiden, jag kan ju ställa en fråga så här. Du, ett råd till ett mindre företag med begränsade resurser. Hur kommer man igång? Ja, men jag tror att processen som sådan ser ju likadant ut oavsett om man är ett mindre eller större företag. Det jag brukar göra, jag utgår faktiskt från den här modellen som jag visade, värdekompassen. Och i all enkelhet så handlar ju det någonstans om att gräva lite grann djupare än sina produkter och sitt fysiska erbjudande och fundera lite grann mer över vad är det då, om man uttrycker det så, vad är det egentligen våra kunder köper av oss. Vad är det egentligen som gör oss attraktiva? Och då kan man ju leta i alla olika delar. För några år sedan så vet jag exempelvis att jag jobbade med ett extremt high-tech-bolag. Och de hade ju en uppfattning om sig själva att det var deras teknik som gjorde att kunderna valde dem. Det var det som var hela drivkraften. Men när vi gjorde en undersökning och gick ut och frågade kunderna så visade det sig att cirka 50% av anledningen att man valde det här bolaget, det var att man ansåg att de hade fantastiska människor. Så det handlar väl egentligen om att börja i den ändan, skulle jag säga, Joakim, att förstå sig själv och sitt bidrag lite grann bortom sina produkter. Och någonstans där börjar resan mot att etablera ett starkt varumärke. Jag brinner ju rätt mycket för det här med digitalisering. Jag jobbar ju med det på Handelskammaren här och ser väl också att en hel del av medelstora och mindre företag kanske inte jobbar fullt ut idag med UX och så vidare. Är det en förutsättning eller underlättar det mycket att man är digitaliserad när man jobbar med sin varumärkesstrategi? Absolut är det så. Det är en samverkan mellan de här delarna, och UX står ju för user experience, och någonstans user experience är ju egentligen det som jag också pratar om, fast ur ett annat perspektiv. Men det är klart att ju mer man grottar ner sig i användarupplevelsen, det vill säga sätter sig på kundens sida och funderar över hur saker och ting ser ut från det hållet, desto mer insikt får man naturligtvis om precis det här som jag då pratar om, mina käpphästar, vilka faktiska värden vi levererar.
Vi pratar här då till exempel om två bolag som Ritz-Carlton och IKEA. IKEA säger bättre vardag för de många människorna. Det är ju deras värdeerbjudande. Det finns ju ingen billig bokhylla, det finns inga produkter, ingenting där. De pratar ju bara om det värde som de tillför till människor till exempel. Mm. Du, nu har vi fått in en fråga här. Hur motiverar jag resten av organisationen att engagera sig i varumärkesfrågan? Ofta är det ju förväntat att marknadsavdelningen ska lösa ut detta. Hur engagerar till exempel en driftledare? Ja, men jag tror att för det första så handlar ju det om att förstå alla de vinster som det här genererar. Jag menar, för det första ska man ha en driftsledare, det är ju en väldigt specifik person i organisationen. Men jag tänker så här att det första man kanske snarare behöver göra är att prata och få sin företagsledning att inse att det här är ju någonting som ger en möjlighet att bli mer lönsam, mer stabil. Alltså de två mest strategiska processerna i ett företag, det handlar ju om att rekrytera kunder men också att behålla kunder. Och den andra processen handlar ju om att kunna etablera relationer med nya medarbetare och behålla dem man har. Och där är ju varumärket en otroligt stark faktor för att kunna jobba med det här, för att binda ihop företagets kultur och erbjudande och skapa den här världsbilden. Så att jag tror att det handlar väldigt mycket om insikt. Jag tror inte att det kanske finns en lätt lösning på frågan. Men jag tror att svaret är att man måste få företagsledningen att förstå detta fullt ut. Jag blir ofta till exempel efterfrågad i sådana sammanhang för att öppna de dörrarna. Och det är ju någonting som kanske tar mer då än 15 minuter att förklara. Men när människor förstår det här så är det väldigt sällan som man inte går vidare och vill arbeta med det. Men samtidigt är det väl också så att hela företagets värdegrund speglar ju också den kommunikation man har runt om. Man pratar ju med vänner och bekanta när man är ute, så att det är klart det är ju extremt viktigt också och att det genomsyrar hela företaget. Så är det ju. Man kan ju egentligen säga att varumärket, en del av varumärket är ju då ett bolags eller en produkts rykte ute på marknaden. Och den handlar ju naturligtvis om den uppfattning som har tagits ut där. Och då kan man ju säga så att antingen så jobbar man ju strukturerat med att vara med och påverka den uppfattningen, eller så låter man det vara då ad hoc och få klara sig själv där ute. Och det är väl egentligen inte en bra strategi att göra det. Du, här fick vi in en fråga till. Hur ska man marknadsföra sitt varumärke? Ja, det finns väl kanske inget superenkelt svar på det, för det beror ju lite grann på vilken marknad man är och hur man så att säga ska nå ut till sina målgrupper. Men idag så kan man väl säga att de centrala kanalerna, om vi nu ska uppfatta frågan så, det är ju de digitala kanalerna. Och det man kanske ska tänka på i ett marknadsföringsperspektiv då, det är ju att varumärket idag väldigt mycket blir ställföreträdare för sälj till exempel. Därför att idag så gör ju genomsnitt människor kanske 75-80% av sitt val när man väljer partner eller väljer då ett erbjudande. Om det så är en skola eller en bil eller någonting, det gör man ju när man letar på nätet. Så att någonstans är det ju så att när kunderna är där ute då vet ju inte vi att de tittar på oss. Ja, vi kanske kan se det i någon statistik på besök, men då blir ju varumärket våran ställföreträdare som gör det jobbet. Så att de digitala kanalerna skulle jag säga är oerhört viktiga för att marknadsföra varumärket. Både då webbsida men kanske också sociala kanaler där man då kan bygga relationsskapande aktiviteter som gör att människor då släpps in i den här världsbilden. Men det är därför det är så viktigt att man har en helhet runt det så att man skapar. Och det är egentligen det som skiljer de starkaste varumärken, är att de har en väldigt, väldigt tydlig världsbild som är lätt att förstå så att säga. Så att flera av de komponenterna jag har berört idag, det här med att det är enkelt att förstå, är ju centrala i att marknadsföra varumärket. Jag brukar säga så här, att de varumärkena som är otydliga och som inte har gjort sitt jobb, de behöver ofta prata väldigt mycket. De tydliga varumärkena, de som alla känner till, de behöver inte marknadsföra sig kanske på samma sätt. Ett sådant tydligt exempel är ju Apple till exempel, som gick ut med en kampanj för några år sedan nu när de hade Everything upphöjt i 2 år. Det var liksom det hela kampanjbudskapet och alla förstår. Så jag tror att varumärket är otroligt centralt för att nå ut och skapa den här gemensamma världsbilden.
Underbart Thomas, nu har frågorna stannat av, men däremot kan man säga att du är överröst här, ser jag i chatten, med beröm för din presentation och djupet i den. Så snyggt jobbat Thomas. Och tack så mycket och tack för er som har hängt på och hoppas att vi ses den 27 november. Så avslutar vi här. Ha det gott! Tack snälla, hej!